Välkomna tillbaka in i köket. Idag har vi en gäst här och det är ingen mindre än gottigheter och vi ska laga vitello tonnato. Där kör vi intro. Men gud, fermenteringskung vid 2 års ålder. Då hamnar den här i bara kryddburken. Ska vi ha en... Gud vad gott! Men du, välkommen tillbaka. Ja, men tack snälla. Vad kul att vara här igen. Det är kul att ha dig här. Verkligen. Så roligt. Och du släpper ju för fan kokbok. Ja, men alltså det är för sjukt. Gottigheter. Ja, en bok. Ett av gottigheter. En kokbok. Inga konstigheter. Det är så bra. Ja. Och då borde vi kanske laga ett recept från din kokbok nu, inser jag. Men nu står vi här med en kalvstek. Vi ska laga vitello tonnato. Är det något du känner till? Aldrig lagat själv faktiskt. Nej. Ätit på restaurang. Mm. Väldigt gott. Så att det ska bli jättespännande. Mm. Kul. Vad har man i? Hur gör man? Vad är det för något liksom? Jag skulle säga att det är en rätt som är massa umami. Mm. Så att många är lite rädda för vitello tonnato för att det är så tonfisk och kött och folk fattar inte riktigt vad det är. Men när man väl äter det så är det fruktansvärt gott. För det känns ju som en ganska konstig blandning. Mm. Alltså så, en liten tonfiskeröra med en kalvstek som man skivar tunt. Det är ju en, det är som en italiensk surf and turf skulle jag säga. Wow. Det är ju det bästa, alltså när man kommer på en rätt, eller kommer på, men när man som lagar en enkel. Rätt som är enkel men är restaurangig. Ja, och folk exakt. Bara såhär, mindsen bara blownas. Mm. Och man kan ju göra sina egna varianter på den här, det är väldigt lätt att liksom göra lite så som man själv vill. Typ idag ska vi köra lite. Jag har ris med tärna i min till exempel, för att det är jävligt gott att ha det i. Och sen ska vi även ha lite pecorino på toppen. Mm. Vi ska göra picklad silverlök. Mm. Och så ska vi även ha friterad kapri på, så det blir lite såhär... Åh! Oh! Friterat. Så jag tänker att du kan börja med löken. Jag börjar med löken. Jag tänker bara lite vinäger. Lite enkelt. Ja, lite lätt. Ja. Alltså, ska jag berätta om ett så bra hack? När man skalar och håller på med massa såhär bös. Som sen man lägger liksom på skärbrädan eller som bara ligger. Alltså fy fan vad smart jag såg det förut. Men annars, du vet de här bruna papperspåsarna man köper när man köper grönsaker. Ja. De bara vecklar man upp och sen så lägger man liksom böset där. Men gör inte alla det? Ja, där tänkte jag att jag var ett geni då, men... Nu är jag tonfiskröran och den här kommer vara slät som liksom som kräm. Lite som en tjock dressing så det låter lite märkligt, men det är skitgott. All information spesar jag ner i beskrivningen så receptet kommer ligga där. Så vi kommer mer bara köra på nu, så får ni bara hänga med. Ja. Än att jag säger en matkredit och en tekredit för att det är... Det får man kolla i beskrivningen. Det har vi inte hållit med. Nej. Vi kör ner tonfisken i en liten sån handy dandy mixer. Där har vi också ägg, kapris och lite spad ifrån kaprisen. Kör vi det här. Sen ska vi... Okay, så allt ska liksom mixas. Ja, och det tyckte du var lite läskigt. Ja, men det tycker jag var lite så att det ska bli en slät kräm. Mm. Men det är det som gör att det blir så silkigt. Ja. Du, vad ville du ha med den här? Vinäger. Vinäger. Mm. Det har finns vi. Det skåpet där borta. Ja, jag drar. Nu har du redan varit här. Så nu ställer inte jag fram längre. Nu får du bara hitta perfekt. Lite smetana i för god syra i den här blandningen. Tycker jag är skitgott. Var du här igen? Då var jag här igen. Basilika. Man kanske är lite vitlök i den här, men jag tycker inte vi ska ha det för vi ska ha lök där. Okej. Du vill ha det? Vi kanske... Vitlök är ju alltid gott. Mm. Men om det kanske räcker med det här då? Ja, men jag tror att det räcker. Ja. Ja, det får inte bli för lökigt. Nej. Exakt. Lite olivolja och sen svartpeppar. Svartpeppar tycker jag är en stor del av den här rätten. Mm. Det är så jävla gott med Nej, men alltså det är... Man glömmer hur gött det är med svartpeppar. Sådär. Och så att jag bad Kalle gömma kondomer. Då har han lagt dem i... Då har han lagt dem här i kvar kryddlåda. I kryddburken. Eller kryddburken. Har du någonting som du liksom äter som är så här, du skäms lite över det, men fan vad gott det är? Åh jävlar. Gud, någonting som är så här fulmat fast det är ändå bara så jävla gott. Exakt, liksom. Precis. Alltså bara helt vanliga grejer. Jag älskar korv med bröd, det är ju liksom inte något fult. Nej, men det är men alltså, stuvade makaroner, falukorv som man bara steker hårt som fan med ketchup. Mm. Alltså folk tror ju bara för att man lagar mat att man inte äter sånt. Men det är klart att man gör det. Snälla. Det är ju bara normala grejer. Jag har ett sjukt beroende av sovanular. Okej. Okay. Alltså de här färdiga små med gult lock. Ja. Det är nog något sjukt jag har för att jag tycker att det är lika gott varje gång jag äter det. Ja. Och det tycker jag nästan... Vadå, hur ofta äter du det då? Nej, men det är nog typ en gång om dagen alltså. Va? Men jag kan gå upp mitt i natten och äta sovanular för att jag är hungrig. Men alltså, ja, det här ska bli... Jag är taggad på att smaka det här. Mm, kul. Det ser jävligt spännande ut. Mm. Vill du pressa i? Ja. Nu har jag baddat de här rackarna. Kanon, ska vi skicka på lite olja här bak? Ja, men exakt.
kan man göra så här, pressa i handen och så silar man bort kärnorna. Kanon. Vad är ditt bästa köksknep då? Att alltid ha vassa knivar. Fan vad man har tragglat på med inte vassa knivar. Nej, men det är livsfarligt. Alltså det är typ inte ens ball att laga mat då. Smakar du av förresten? Nej, det gjorde jag inte. Nej. Jag mixade och så nu tänker jag att du får smaka och säga. Kanon. Kan inte du också smaka? Jo. Gärna. Men jag tycker det är bra så. Oj, vad jag läspade det, hörde du? Så. Jag var bra på. Det var väldigt gott. Tycker bra jag? Med citronen. Och nu får ni Italien så är det bara ägg och olja. Okej. Och då blir den ibland lite för... Jag gillar när det är lite fräscht. Ja. Det gillar men det blir lite syrligt av smetanan. Ja, så det, jag tycker den är viktig i. Om man nu gillar det. Gör man inte det så gör man inte det. Nej. Och de här rackarna ska man bara fritera och ha på sen. Exakt. Vi ska tunt skära upp kalven nu. Så det blir som en skinka. Och vill man här så kan man ju göra en Benjamin Ingrosso och köra rostbiff istället. Mm. Från skärkan. Men vi är inte lata. Vi är inte lata. Du har stått här. Här är jag på mitt i natten. Ja. Stekt kalv. Igår kväll så trodde jag att jag satte in den i ugnen när jag gick och nattade våran son som inte ville sova. Vi typ 22 när jag kom ner och jag tycker inte Karin som hälsade. Vi måste byta av, jag måste ta ut köttet. Kommer ner, då har jag inte satt in den i ugnen. Kanon, två timmar till. Så fick jag sitta här nere och bara vänta. Men det är kalvstek som är, vi gnider in den. I olivolja, salt, peppar, rosmarin, citronzest, lite vitlök, rätt in i ugnen. Det doftar ju jävligt gott alltså. Oj, det doftar i hela huset. Vill du skicka i... Ja, lille kaprisen. Lille kapris, jag kan ta det. Hallå? Så, jag beger mig. Mikrofon. Sådär, ja. Var man? Jag börjar skiva lite här. Men alltså nu kör du tunt då eller? Ja, så tunt så att den går sönder. Sist så var jag faktiskt hemma hos mina föräldrar och lånade en sån här skitmaskin. Åh jävlar vad nice. Det är så tunt att jag la det. Så ha vasskniven. Ska man lägga upp det som en carpaccio liksom? Ja. Äter ni mycket vegetariskt? Eller när man har... Ja, men utan att tänka på det. Men äter liksom, när man har barn, äter barn grejer eller blir det bara så? Vi kör körv och mos och ketchup. För jag det är ska det inte äter. Ljuga liksom. Nej. Man försöker, alltså man försöker. Mm. Absolut. Och ibland så går det skitbra med sådana här andra rätter, falafel och grejer. Ja. Ibland så är det bara att han, nej fy fan verkligen liksom. Men så åt han det för 3 dagar sedan. Så jag tror att det är väldigt så... Men inte det är standardbarn, ja. Jo, men det är ju det. Här, det var svingott för 3 dagar sedan och nu bara, åh, kräks rätt ut här. Ja, men exakt så, ja. Vi ska lägga upp redan. Fan vad fort det gick. Men det är det som är så bra. Jag hann liksom inte ens få Tourettes. Jag hann typ knappt komma in i det här. Då vet du hur du ska laga TV4. Ja. Ja. Det blir Vitello. Kör vi Vitello. Så vi ska lägga upp det här. Du kan få hjälpa till om du vill. Ja, jättegärna. Du är så bra på att lägga upp. Tycker du det? Ja, du är jättebra på det. Du gör så vackert varje gång du lägger upp. Gud, vad snäll du är. Du kan liksom få det här och se gott ut. Men alltså, det kan ju du med. Oj. Slabbar vi till det här? Verkligen så. Ska vara lite så slarvigt, ledigt eller? Det är det jag gillar med såna här rätter, att det går fort. Vill du eller ska jag? Kör du. Då kan du sen få pilla på lite. Ja, pilla på lite kapris. Men det är ju det som man gillar, att man har hemma folk på lite så middag. Ja. Att det går fort och bara slänga ihop, för det här kan man ju preppa innan. Vi gjorde det här på 9 år. Ja. Du kan ju bara göra det här, släng i kylen. Och sen så nu du ska lägga fram så bara tjuff. Ja. Hallå. Det är ju någonting... Så gör du lite goa backar på den här dagen efter också. Men speciellt om man ska ha en fredagsmiddag, alltså komma hem från jobbet en fredag och känna, jaha, nej men då bokade jag in det här för 3 veckor sedan. Nej, nej, vad fan ska vi laga nu då? Då lagar man ju något sånt här som, alltså den där kan du väl göra dagen innan, den gör du också dagen innan. Och sen bara tjoff, tjoff, tjoff. Inte kapris en väldigt vuxen smak? Ja, jo. Jag var ju så, jag var ju det konstiga barnet som satt åt burkkapris när de andra åt godis typ. Så att jag ska ju inte tala där. Och det är så kul för att Sam är likadan. Va? Ja, han älskar kapris, han älskar oliver, saltgurka, inlagda rödbet, alltså inlagd mat. Men nog... gud, fermenteringskung vid 2 års ålder. Lite god olivolja och salt och peppar. Sen är det liksom klart. Sen är det klart. Man gör det. Lite svartpeppar, bakom det finns färsk peppar. I en sån svart. Ja. Alltså, ska vi ha... gud vad gott. Men du, ja. Ska vi ha lite grönt på också? Det kan vi faktiskt ha. Det kan vara trevligt. Gräslök. Men vi har ju jättemycket örter. Nej, jo. Ska vi lägga en timjankvist på, känns lite. Nej, det är lite så. Ja. Riktigt bedrivet. Och nu står vi så här nära igen. Ja, vad gör jag nu? Nej, men nu. Hack, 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 hack. Kan du fixa lite så att det blir fint? Ja, absolut. Kanon.
Vad är din favoriträtt? Det är något man kan göra på mörkan. Alltså laga mat, dels laga mat ute, hur trevligt. Och sen alltså typ så här nudlar och någon god färs och massa såser och grönsaker. Alltså så jävla gott. Vilken rätt. Jag kommer nu. Men det är favoriträtt. Favoriträtt. Sobanudlar. Sobanudlar på murri. Nej men jag har typ ingen favoriträtt. Alltså jag älskar spaghetti och köttfärssås, men jag får man ens svara det som en favoriträtt. Det får man göra, jag vet inte om man får det. Jo. För jag tycker att det säger så mycket om att du är så här, lite så hemmatjeja. Hemmatjeja, gillar laga ragu söndag och så vidare och så vidare. Rödvin och... Ja, men det är ju trevligt. Ja. Ost. Ost. Ketchup på andra portionen. Ja! Mm. Alltså, är du med mig på den? Är du Heinz eller Felix? Heinz. Nej. Va? Nej. Jag var Felix när jag var liten. Men Felix. Smakslökarna har Felix, ju... Felix. Heinz, Heinz, Heinz! Men ja, den är fan viktig. Alltså först har man en sån götteportion. Ja, man saknar ändå ketchupen, men ändå man så... kör bara. Ja, man vet ju att man kommer inte ha en portion till. Och då, ba. Ta så jävla mycket. Jag är alltid en glad gubbe. Va? Okej, det här är liksom redo, eller? Ja. Ja, för fan vad redo. Här har vi den. Vitello Sonato. Och jag vill verkligen göra det hemma, testa och laga det här, för det är så jävla gott. Och det ska vi snart se när vi testar. Det gick ju så sjukt fort. Mm. Nu var jag ju bara med och gjorde dagens liksom röra och sådär. Du gjorde ju köttet igår. Kalvskänkarna. Du gjorde kalven igår. Men det kändes ju som att det var ganska lätt också, eller? Nej, det är så lätt. Du köper kalvstek. Masserar in det med lite olivolja, salt, peppar. Är det lagligt så att man masserar in grejer? Jag tycker det. Tycker du? Okej, okay, förlåt. In i ugnen, 150 grader. Mm. Typ en och en halv timme. 62 grader inuti, gärna med termometer. Mm. Många ugnar har ju så man kan sätta in en termometer. Så då vill man ha den till 62. Sen tar man ut den, låter den vila över natten i kyl. Sen skärmar du. Nej men alltså, det är så lätt. Ska jag berätta för dig också? Ja. Den här är så god, skiva upp på smörgåsen också. Mm. Alltså göra en god smörgås såhär pesto, mozzarella, kalven. Och så brödet, vet du. Rätt in. Ja, men det är också focaccia. Ja, hur gott. Alltså, du är så rolig. Du är så rolig, lilla vän. Du med. Nu äter vi. Ja, nu gör vi det. Nu äter alltså, vi. Otroligt. Okej, nu vill man ha lite av allt då. Exakt. Ja. Helt sjukt. Det är helt sjukt. Jag tycker att det här är skitgott. Det är gott. Symfoni. Oj, hörde du det? Alltså, det var så jävla gott. Men det är gott. Mm. Det är så här oväntat gott. Osten, löken, fritti, alltså lite krisp. Ja, jättegott. Kul, kommer du laga det igen eller? Absolut. Mm. Nej, men du har ju som sagt släppt en kokbok precis som heter Gottigheter, en bok va? En kokbok till och med. En bok. Ja, en bok. Men det är ju en bok med goda grejer. Här har vi boken. Mm. Så. Nej, nej, jag ska bara stå där. Jag ska bara så då. Aha. Ja. Här har vi boken. Så jag är faktiskt jättestolt över dig. Men är du det? Jag fick lite så hjärtsnurp när jag såg att du skulle släppa en bok. Jag bara, gud, vad grym hon är. Nämen. Ja, jag blev verkligen glad inombords blev jag. Det är lite snacks, det är lite smårätter, det är lite stora rätter. Är det en indelad i kapitel sött, liksom? Ja, det är de kapitlerna. Och lite dryck, jag brygger öl också. Jag vet, det är ju så jävla coolt. Ja, jag skulle ha haft med öl idag. Men ja, det är ju bra. Tar man en ny tugga, jag fortsätter att prata. Och med de orden så kanske vi ska ta en runda av. Jag har fan inte ätit upp här, ta inte tallriken från mig. Glöm inte att prenumerera och gilla. Recept i beskrivning. Hej! Hej!